kvar till start. Där är bilen släppt fältet i V86, tredje avdelning, ganska jämn inledning. Snabb ut utifrån nummer 6, Effie Marconi, som tar ledningen. Galopp för 8, Twist and Shout. Galopp i kön 11, Stardust SCR. Fram i rygg på ledaren 1, Lovely Morik. Först i andra spår just nu, nummer 2, Peace Good. Framåt via tredje spår, nummer 4, Red Hot Metallimo, som nu tar positionen först i andra spår. Tredje invändigt har nummer 9, Jerba Olderson, ner i fjärde invändigt. Diskvalificerad, nummer 11, Stardust, Sir Magnus Jakobsson. 500 meter på ledande 6, FI Marconi, efter kilometertiden 12,5. Först i andra spår, 4, Red Hot Metallimo, i rygg på ledaren 1, Lovely Morik. Sedan tredje invändigt 9, Jerba Olderson, andra utvändigt 2, Peace Good. Har bakom sig som diskvalificerad nummer 8, Twist and Shout, Stefan Persson. Tredje utvändigt har 3, Leia Ni Mackay. Fjärde utvändigt i kön för 12, Markera. De är på väg upp för passeringen 1000 meter med nummer 6, Effie Marconi i ledningen, som varvar på 15,8. Tittar vi längre ner i kön så har vi som femma i andra spår, 10, Curtain Call, sjätte utvändigt, 13, Stick It To Them. Allra sist i andra spår, nummer 14, Ellie Jolie. På innerspår en bit ner som fjärde följer nummer 15, Telegram Sam. Femte invändigt tar 5, Mon Ami Mackay. Där bakom också på innerspår nummer 7, Quantum June. Attack i tredje spår från den djupa kön av nummer 13, Stick It To Them. Galoppade varit för 4, Red Hot Metallimo. 6, FI Marconi, passerar 1500 meter på kilometertiden 16,1. Mycket snabbt fram nummer 13, Stick It To Them, som sveper till ledningen in i svängen. Bakifrån jagar 12, Markera, som är framme som tvåa. Men det är 13, Stick It To Them, som leder med 400 meter kvar, följd av nummer 12, Markera, som har gått ner där bakom på innerspår. Fram som tredje kommer nu 10, Curtain Call. Dags för upplopp, först in nummer 13, Stick It To Them. 12, Markera, skugga där bakom, det är 200 meter till linjen. Ut i andra spår då, 12, Markera. 13, Stick It To Them. Här kommer nummer 12, Markera, och utmanar. Mindre än 100 meter kvar, de är sida vid sida. Stick It To Them eller Markera, sida vid sida den sista biten. Stenhårt! Resultat V86-3, V3-1, storloppsspårtrappa. Här segrade nummer 13, Stick It To Them, och Birger Jörgensen. Två blev nummer 12, Markera, Flemming Jensen, 3, 10, Curtain Call, Carl-Johan Jeppsson. Ordningsföljd 13, 12, 10. Segrande Stick It To Them är uppfödd i Danmark, ägd av Jan och E. Rasmussen, Danmark, tränad av Jan M. Rasmussen och körd av Birger Jörgensen. Och hälsa kretsen kring Stick It To Them välkomna fram för prisutdelning i vinnarcirkeln. Trippin' on them bappy, hatin', catch a dub, chuckin' deuces, y'all hatin's useless.
Stick It To Them tar karriärens 16:e seger, den 38:e starten, och det är Jan M. Rasmussen som tränar det här mycket snabba stået, som tillsammans med den skickliga danska kusken Birger Jörgensen vinner racet. Jan, kom upp i mina cirkeln här. Grattis. Många tack. Och det var tur att det var en omstart, för det första starten gick det inte så bra. Nej, det var dålig anslutning CPU, så det var därför. Vad är det för häst du har? Jag har bara 2. Ja, men den här, vilken häst? Ja, den är jag stolt av. Vad är den bästa egenskapen hon har? Hon är mycket allround. Hon kan gå lång speed. Hon har varit en löv för dödens. Hon är mycket allround häst. På bortre långsidan så såg det ut som att hon gick dubbelt så fort som de andra. Hur kändes det i det läget? Jag tror också hon gick dubbelt så starkt. Men det är klart, Flemming får ett bättre löp och hon måste sträcka på sig till sist. Hon är fighter. Men Flemming har fått ett bättre löp och en god häst, så den kom tätt på. Stort, stort grattis och jättefin prestation. Birger. Grattis. Tack. Vad hade du för känsla under loppet? Ja, yeah, men jag visste ju på förhand det skulle bli svårt med tredje räcke. Där skulle lite hell till, men hon är en hopper, var bondsolid och tål och gör lite sälj, så hon kämpade till stregen. Det var hårt, men det gick. Och hur fort gick det på bortre långsidan för er egentligen? Nej, då gick det riktigt fort, men hon tål och gör lite sälj, och det är det hon vinner alla sin löp på. Stort grattis, så kul att se det här. Tack för det. Den skicklige danske mångåriga championen Birger Jörgensen vinner med Stick It To Them som jag